Gustav Adolfs torg i Malmö, fullt av människor som vill ha ett slut på den senaste tidens våld. Både tårar och värme. Väldigt skönt att tända ljus. Så att man känner att man är med och deltar. Engagerad. Det är viktigt. På kort tid har 5 människor skjutits ihjäl, däribland en 15-årig pojke. Och det var sorg och förtvivlan bland de anhöriga. Kriminaliteten har fått sånt enormt fäste i Malmö. Och det kan man ju inte som malmöbor acceptera. Vi måste göra vad vi kan, och det här är ju vårt sätt att sända en signal till politikerna både i Malmö och i Stockholm att nu får det vara nog helt enkelt. Och oppositionsrådet i Malmö, Anja Sonesson, vill att kommunen skapar en exitorganisation som hjälper ungdomar som vill lämna de kriminella gängen. Ja, som jag har uppfattat det och vad polisen har informerat mig om och ungdomar själva i olika sammanhang, så är det väldigt, väldigt svårt, för att de här nätverken, de finns ju runt omkring dem, i bostadsområdena, på skolan, nära i släkten, alltså väldigt nära runt omkring, och de vill ju inte att en person ska lämna de här kretsarna. Så det är väldigt, väldigt svårt för en ung människa att ta sig ur det, även om de skulle vilja. Vad säger du om manifestationen då? Det är bra de har gjort det och så, för att väcka folk i Malmö och resten av Sverige och sånt här. Men hoppas det tar slut med vapen och sånt. Brottslighet.